Och vi har ju tackat av Lars Ågren som är den som refererar loppen idag. Och här står den nya referenten på Åbytravet, Alex Persson. Välkommen till gänget. Tack så mycket. Om du får berätta lite om dig själv, vad säger du då? Jag är en 17-årig kille från Halmstad som har ett stort travintresse och gillar att både köra och referera travlopp. Hur börjar man att referera travlopp när man är 17 år gammal? Ja, i mitt fall var det ju bara flyt och jag vet inte, det är väl en kombination mellan talang och ha lite rätt kontakter. Vad är det svåra med jobbet helt enkelt? Man ska ju ha liksom flyt innan man pratar och så gäller det att ha intresse för den sporten som man pratar om också, som sagt. Det tror jag är det viktigaste. Vad känner du när, ja, när jag ringde och frågade dig? Ja, det var ju nära såklart och jag var ganska kortfattad i svaret. Det var ett ganska klart ja ju. Kul att ha det här och stort lycka till med detta framtida uppdrag med start torsdag den 14 oktober. Tack så mycket.